Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom får ni hjälp av bilder för att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ert hemspråk. Dagens första nyhet handlar om att regeringen varnar svenskar. De senaste dagarna har Israel genomfört flera stora attacker i Libanon, vilket har lett till att Sveriges regering nu varnar svenskar som befinner sig där, som är i Libanon. Nästan 3000 svenskar kan just nu vara i Libanon. Och regeringen uppmanar, de vill att de här personerna ska resa hem så snart som möjligt. Åk hem medan det fortfarande är möjligt. Situationen i Libanon kan bli mycket allvarlig, säger statsminister Ulf Kristersson. Regeringen följer utvecklingen i Libanon noga, men Ulf Kristersson betonar att svenskar som befinner sig där har ett stort ansvar att ta sig hem. Svenska myndigheter har varnat för resor till Libanon ända sedan slutet av förra året på grund av säkerhetsläget i landet. Jag tror att många människor inte tänker på riskerna, säger Ulf Kristersson. Dagens andra nyhet handlar om att betygen i svenska skolor blir sämre. Betygen för elever i nionde klass har försämrats enligt Skolverket. Eleverna som gick ut nian våren 2023 hade sämre betyg än de som gick ut året innan, alltså 2022. Vilket leder till att färre elever kvalificera sig för gymnasiet. Det betyder att de är behöriga och kan läsa på gymnasiet. Ungefär 120 000 elever avslutade nian i våras. Men nästan 20 000 av dem har inte tillräckliga betyg för att kunna gå vidare och studera på gymnasiet. Många av de svaga resultaten beror på dåliga betyg i matematik. Anna Kastberg som arbetar på Skolverket uttrycker oro över den här utvecklingen. Att inte klara skolan innebär en stor risk för att stå utan jobb och hamna utanför i samhället, säger hon. Föräldrar spelar en viktig roll och barn till föräldrar med högre utbildning, särskilt från universitet, får oftare de betygen som krävs för att komma in på gymnasiet. Detta visar att skolan fortfarande kämpar med att skapa rättvisa för alla elever, enligt Anna Kastberg. Dagens tredje nyhet handlar om att en ny lag får kritik. Från och med nästa år kommer unga personer mellan 20 år och 23 år att behöva betala för att gå till tandläkaren. Något som idag är gratis. Detta beslut fattas av regeringen i samarbete
med Sverigedemokraterna. Socialdemokraterna kritiserar dock förändringen och vill att tandvård ska fortsätta vara gratis för personer i denna åldersgrupp. De är också kritiska till att regeringen planerar att minska bidragen för tandvård till unga mellan 24 och 29 år. Regeringen väljer att göra det dyrare för människor när de har mindre pengar i plånboken, säger Fredrik Lund, politiker för Socialdemokraterna. Socialdemokraterna menar att om de haft makten skulle de ha avsatt en halv miljard kronor extra för att stödja tandvården för unga. Regeringen har tidigare förklarat att de ändrar reglerna för att istället kunna ge de äldre i vårt samhälle, pensionärer och äldre personer, de som har dåliga tänder, äldre, att de ska få mer stöd och bidrag. Vad tycker ni om regeringens nya lag? Ska de äldre i vårt samhälle få det billigare eller ska de unga i vårt samhälle få det billigare med tandvården? Vad tycker ni? Skriv gärna i kommentatorsfältet. Då går vi vidare till vår sista nyhet. Och det handlar om att regionerna hyr mindre personal. Detta är en positiv nyhet. I alla svenska regioner finns det läkare och sjuksköterskor som sjukhusen hyr in. Så kallad hyrpersonal. Denna personal är inte fast anställd på sjukhusen utan de hyrs in från olika företag och arbetar på olika platser under kortare perioder. Regionerna har länge försökt minska användningen av hyrpersonal eftersom det kostar mycket pengar. Dessutom anser regionerna att det är bättre för patienterna att träffa samma läkare eller sjuksköterska vid återkommande besök, alltså vid nästa och nästa när man kommer tillbaka, att man får träffa samma personal. Vilket är lättare när personalen är fast anställd och jobbar längre tid på samma sjukhus. Nu visar nya siffror att regionerna har lyckats med detta mål. Under det första halvåret i år minskade kostnaderna för hyrpersonal med ungefär 1 miljard kronor jämfört med samma period förra året. Fackförbunden ser positivt på att patienterna får träffa samma personal men de uttrycker också oro över att minskningen av hyrpersonal kan leda till ökad arbetsbelastning för fast anställd personal. Jag förväntar mig att regionerna använder de pengar de sparar till att förbättra arbetsmiljön för den personal som arbetar på sjukhusen, säger Sofia Rydgren, ordförande för Läkarförbundet. Tack för att ni lyssnade på Nyheter på Lätt Svenska. Vi ses i nästa sändning.